Då går ordet till Anna Rantala, Bonnier, Feministiskt initiativ, för det andra inlägget. Varsågod. Nu hörde jag, ja, tack så mycket förresten. Nu hörde jag inte allting på Rosmer sa, men jag uppfattade någonting om känslomässighet. Och det är klart att politik väcker känslor, men det här är också vår politik från Feministiskt initiativ, att inte göra skillnad på människor utifrån varken kön, etnicitet, sexualitet eller något annat epitet. Och sen vill jag också bara säga att jag blir faktiskt enormt provocerad av pratet om våra barn och våra vuxna. De ensamkommande som kommer till Stockholm är våra barn. Det är Stockholms barn. De flyktingar som kommer hit, det är Stockholms människor. De har precis samma rättigheter till det som den här staden ska göra som alla barn. Tack. Jaha. Så sa Rantala Bonnier sommaren 2016. Några månader senare så var det en debatt igen då som handlade om mottagande av nyanlända. Och då låg fokus lite grann på boendefrågan. Och mot den här bakgrunden så hade ju jag då lösningen på boendefrågan för de nyanlända. Att det är så viktigt att människor som kommer här nu som nyanlända, att de känner sig välkomna. Och då är det klart att då ska de placeras, de ska bo i en omgivning där människor är mer entusiastiska. I själva kanske borde allihopa bo hemma hos Anna Rantala Bonnier.